Rinkebys nya paradgata. Kan man säga. Lite business, lite affärsverksamhet på höger och vänster sida. Vi ser, nu vet jag inte just vad den här gatan heter, men den som vetter mot Kista centrum. Vi ser mot Järvafältet. Och förut var det här ganska tråkigt, men nu har man fixat till här. Här är modebutiker på vänster sida. Det här är inspelat torsdag, klockan är strax 12.30, den 8 februari 2018 är året. Det är ganska småkyligt. Ja, småkyligt, det är kyligt. Det är kring 5 plusgrader. Kanske ännu mindre. Där ser vi att man håller på och bygger något mer. En byggkran. Här har vi familjebostäders nya kontor. Det har varit nytt ganska bra länge. Man har också renoverat fasaderna på husen här. Nu tittar vi söderut. På huset här bortom ser massor av mobilantenner på det här taket. Längre ner har vi en busstationen. Busstationen där bussar till och från Kista centrum, Sollentuna respektive Spånga och Vällingby stannar. Till höger har vi ett medborgarkontor. Jag tror SVT hade också ett kontor lite längre ner här. Och på det här huset, DG-byggnaden 8, har vi antennplats för Järvasändaren 91,1 MHz. Jag ska upp dit alldeles strax om några minuter. Och bakom, längst ner på slutet av vägen, ser vi delar av Spånga villaområden.